Välkomna till Rosenlund hundtrim. I den här videon tänkte jag visa er hur man kan vardagstrimma en Shetland Sheepdog. Det här är min Sheltie Mynta. Hon är en tik på ett år och hon har inte jättemycket päls, men det behövs faktiskt trimmas lite på vissa områden, speciellt tassarna. Det börjar bli lite utav små Grinchen-tassar. Innan ni börjar klippa i hunden så rekommenderar jag att bada hunden först. Det här gör ni för att spara på era verktyg. Klipper ni en smutsig päls så kommer verktygen att bli slöa snabbare. Jag kommer börja att raka under trampdynorna. Mynta har väldigt mycket päls här som ni ser och jag gör det här av olika anledningar. Dels för att hon inte ska få svamp, eftersom är det mycket päls så kommer det bildas fukt och det är svårt att hålla rent och torrt. Och också att hon ska få lite bättre fäste när hon går. Eftersom det är mycket päls så blir det ju ganska halt för henne om hon är inne och går på ett glatt golv till exempel. Så då tar jag min lilla klippmaskin och tar och rakar mellan trampdynorna. Jag tar undan fanorna lite så att jag inte råkar klippa i dem. Det gäller att vara lite försiktig här så man inte kommer åt i själva huden. Sen rakar jag även upp lite grann för att få bort det här som drar i backen när hon går. Vänd på maskinen och jobba från olika håll för att verkligen få bort pälsen överallt. Det går även att trycka upp och sära lite på tårna så ni kommer åt verkligen emellan och överallt. Jag gör exakt samma procedur på baktassarna. Vad det gäller framtassarna så brukar jag ta bort det här som sticker ut och även trimma lite ovanpå. Och då använder jag mig utav en rund sax och följer bara tassens form. Ta en stålkam och borsta upp lite lätt. Det är oftast päls mellan tårna. Sen tar jag min effileringssax och klipper lite lätt ovanpå. Och där har vi då den trimmade tassen och den som inte är fixad. Vi gör likadant på den. På baktassarna gör vi exakt likadant. Vi klipper av och rundar till. Varför jag använder en effileringssax är för att den ger ett lite mjukare resultat. Till bakhasorna här så brukar jag kamma ut dem och använda mig av effileringssaxen. Här får man passa sig så man inte råkar klippa i själva trampdynan eftersom den kommer här, så klipp alltid uppåt. Fortsätt att kamma upp pälsen så att du ser att du inte missar någonstans. När det kommer till pälsen på rumpan och svansen så är det bäst om ni kammar igenom det med en stålkam. Var noga med att lyfta upp pälsen och kamma i sektioner. Det är viktigt att kamma hela vägen ner till huden så att ni inte missar någon tova. Sheltiesarnas päls är ju väldigt tjock och bildar lätt tovor i rumpan, så det är jätteviktigt att hålla den här tovfri. Är det så att man har en sheltie som har extremt mycket päls och det hänger ner ända till marken, då kan man faktiskt toppa upp lite grann. Mynta här har inte så mycket päls så att jag låter det vara. Glöm inte bort att kamma svansen. Kamma igenom och sektionera ut så att den är luftig och frisk. Här är det också ett bra tillfälle att använda någon form av balsamspray.
spraya i lite lätt och kamma igenom. Har man en hanhund kan det vara bra att raka precis under magen vid könet så att det inte blir kiss i pälsen. Vid fanorna kan man toppa lite grann, ungefär den där delen. Jag väljer att inte toppa mina fanor överhuvudtaget. Jag vill ha dem så långa som möjligt. Ett annat område som är väldigt viktigt att kamma igenom dagligen är bakom öronen. Pälsen här är väldigt lätt och mjuk och bildar så lätt tovor. Så dra en kam igenom minst en gång om dagen. Här kan man också använda balsamspray. Sen tar vi och klipper klorna. Och jag väljer att klippa små delar och forma klon. Sådär, då var den här videon klar. Och så här kan du på ett enkelt sätt vardagstrimma din Shelty. Det här är alltså ingen utställningsklippning på något sätt och vis. Utan det är mest bara lite praktiska tips och knep man kan göra. En annan viktig sak är att bada och föna ur din Shelty regelbundet. Den är ju en dubbelpälsad hund. Så att den kommer behöva hjälp att lossa på den här lösa underullen. Lite titt som tätt, speciellt i fällningsperioderna. Tack för att ni tittat på den här videon!